Ja, hej, det är John. Hej John, det här är Vakna med Energy, radioprogrammet. Hallå. Hallå där. Hallå. Ja, hej. Jag vet att du lyssnar på oss ibland, eller hur? Ja, absolut. Ja, just det. Erkänn nu. Vi har fått ett mail faktiskt från din tjej. Och... Är du ute och springer? Det blåser. Nej, men han är ute och springer nu. Du skämtar. John, vi ska sjunga lite för dig. Lyssna noga. Du kommer fatta alldeles strax. Yeah. Lyssna noga, John. Energy rap attack. In the house. Det här, det måste få ett slut. Du bara löper hela tiden. Hela tiden, jo. Vad du än gör så ska du ut. Ska ut, baby. Du måste alltid springa milen. Vätskebälte, löpa tights och lyckra. Tajta kläder. Jag är rädd att du ska börja cykla. Du måste sluta, det börjar bli för mycket. Du är inte från Ghana, heller inte en kenyan. Du brukar vara biffig, nu är du bara stissig. Nu jagar du sekunder, men snart så får du jaga mig. Du får jaga mig, jag kommer försvinna. Du måste hjärtat mitt återvinna. Inte sexigt med löpartights, nej. Fantomen kläder är inte min grej. Jag vet att du tränar inför maran, men jag kan försvinna, det är det som är faran. Ta det lite lugnt, ta ett glas vin. Blir du tjock så är du ändå fin. Du måste sluta, det börjar bli för mycket. Du är inte från Ghana, heller inte en kenyan. Du brukar vara biffig, nu är du bara sissy. Nu jagar du sekunder, men snart så får du jaga mig. Så mycket dialekter. Snart så får du jaga mig. Snart så får du jaga mig. John, jag har spårat lite grann det här med din träning. Ja, jag tycker väl det. Alltså det roliga är att du är ute och springer nu. Alltså det är helt sjukt. Sluta nu. Ja, det är fint. Men Emma vill umgås med dig. Du kan inte bara springa runt hela tiden. Ja, men vi hinner ju umgås på ställarna. Vad är det du springer ifrån egentligen? Nej, en seriös fråga. Jobbet, faktiskt. John, en seriös fråga faktiskt. Vad drar du milen på? En bra dag. En bra dag, men 48. Ja, det är ju bra. Det är riktigt bra. Fast nu är det super det. Ja. John, tack så mycket för att du var med. Ta det lite lugnt med träningen då. Puss och kram. Hej då. Du måste sluta, det börjar bli för mycket. Du är inte från Ghana, heller inte en kenyan. Du brukar vara biffig, nu är du bara stissig. Nu jagar du sekunder, men snart så får du jaga mig. Snart så får du jaga mig, baby. Det här var Energy Rap Attack. Ta det lugnt med träningen. Snart så får du jaga mig. Ta det lugnt med sången också. Spela en riktig låt här. Snart så får du jaga mig. Shawn Mendes är ju förbannad över det här.